Hej på er! Hallå, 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 hallå! Klockan börjar ju dra ihop sig till 13.30 och det börjar bli dags för dagens livesändning här. Det ska vara hjärtligt välkomna till SV Live som vi kallar det. Idag då, 1 april, ska det alltså bli lite allsång. Jag har fått lite frågor här de senaste dagarna om det är ett aprilskämt eller inte, men jag sa att hela jag är något av ett aprilskämt. Men det är inget aprilskämt. Nej, nej. Vi ska köra liksom en livesänd allsång. Ja, vi tänkte prova det. Jag kan nämna det också kanske då att allsångshäftarna, jag har lagt ut 6 stycken texter. Eller jag har bett Paul om hjälp naturligtvis. 6 stycken texter som finns i kommentarsfältet där nedanför. Om man vill plocka upp dem och sjunga med. Annars jag tror jag att ni kommer känna igen låtarna i alla fall. Så det är bara att scrolla med så mycket ni orkar och kan. Och jag hoppas att det är många som tittar. Det är lite svårt att veta så här. Men jag vet att ni i Köping skulle titta. Och i Kungsör och Arboga skulle titta i alla fall. Så att jag hoppas att ni är många som tittar och lyssnar. Och sjunger med naturligtvis. Jag heter Johan. Johan Ljungqvist. Och jag jobbar som verksamhetsutvecklare och cirkelledare. På Studieförbundet Vuxenskolan här i Västmanland. Där vi befinner oss nu, i Västerås, strax utanför Dingtuna. Jag jobbar ju då med musik, som musikterapeut. Och har alltså då musikgrupper för personer med olika funktionsvariationer. Helt enkelt. Jättelajbans har vi. Bland annat så har jag en sånggrupp i Köping som heter Smällkaramellerna. Vi brukar vara ute och uppträda och lite sådär ibland. Vi har spelat in skivor och varit med lite på tv och lite så. Då tänkte jag så här. Att det är ingen allsång utan gästartister. Så då plockade jag med mig, eller jag lyckades efter lite övertala, få med mig en av mina kära Smällkarameller. Sångfågeln ifrån Köping, ingen mindre än Sofie Kraft som sitter här i soffan och ska hjälpa oss lite grann med allsången här idag. Det blir bra det, Sofie. Ja. Ja, härligt, härligt. Sofie, du har ju sjungit tillsammans i Smällkaramellerna i många år. Så jag vet ju mycket väl vem du är, men du ska få presentera lite mer sen när det blir dags för din allsång och sådär. Härligt, hörni. Så är det helt enkelt. Ska vi sparka igång det då kanske? Ja, vi hade ju den där SJ gamle vän. Jag var ju med på själva premiären av de här livesändningarna för ett par veckor sedan. Och då körde ju SV gamle vän. Festligt att du lever här. Och fick jag lite önskemål att vi skulle försöka få in den här också som en liten jingle i början här. Och vi provar det på det. SV, gamle vän. Festligt att vi lever än. Och vi ser ett krasslig ljus och hörs ett glädjeskjut. Ja, lite glädjeskjut sådär. Som en liten jingle helt enkelt för SV Live. Bra hörni, då tänkte jag att vi kör igång med allsången här på en gång. Är ni med här nu? Och då börjar vi lite grann med de här som jag har lagt ut, eller Paul har hjälpt mig att lägga ut texterna på. Och vad kan väl passa bättre än en sån allsångsklassiker där man kan raj i mellanspelet? Jo, visst är det så. En vals av Cornelis Vreeswijk, Turistens klagan. Själv blev hon låst och bor på mitt hotell.
jag en kväll och barrikaden tjock en vanlig kväll. Och över mitt hus svävar en kolsvart gal. I rummet bredvid mitt sjunger en tokig gal. Jag är trött och tveksam men en deras sång är glad. Och inga unga funnits, nej då slutar det. Då blir det ett åt dig. Raj, la, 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 la. Men min damas språk slinter i vissa fall på grund av snö som löter fast det henne är kall. Skogsaden i skidåkning och också skär. Men gled in i skinnen, det slår jag, då blir du varm. Sleda väslor från ruinens brans. Bevare oss som de som dessa salu för. Göra på oss och det glada var hon här utanför. 1, 2, 3. Ra-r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 a
Turistens klagan och Cornelis Vreeswijk. Hoppas ni kom med ordentligt nu och rajrajade. Kanske lite armkrok till och med, vad vet jag, vad vet jag. Passa på, kanske ta en dans till också, det går bra det med. Gör vad ni vill, ha lite kul, det tänkte i alla fall jag och Sofie ha här. Gott så hörni. Då var vi liksom igång, livesänd allsång på det här viset. Hoppas ni fick fram texterna där. Som sagt, annars så känner ni nog igen de flesta av texterna ändå. Och kan sjunga med i alla fall. Hoppas jag. Hoppas jag. Det är liksom tanken lite grann och så. Bra, ska väl nämna också att i kommentarsfältet sådär här nu på Facebook. Studieförbundet Vuxenskolan Västman. Så kan man också skriva lite kommentarer. Kör lite tummen upp. Och lite hjärtan förstås. Så lite sådär. Glada gubbar. Och så kan man också då önska lite låtar. Ja, visst. Som jag sa det, jag har lagt ut 6 stycken texter. Men jag kommer ju sjunga flera sånger än så. Bland annat tillsammans med Sofie här. Så skriv gärna lite önskemål där. Så ska jag försöka att snappa upp dem och få in dem i programmet. Under då den här timmen som vi ska hålla på ungefär. Som inte är en timme längre. Eftersom jag redan kört i 10 minuter. Ja, men ni förstår. Ni förstår. Jag behöver inte fördjupa mig i det kanske. Då kanske aldrig kommer nu. Härligt hörru. Nu är vi igång. Vad säger ni? Ska vi ta en till allsång på en gång? Jag tycker vi gör det. Så har vi liksom verkligen kommit loss med allsångerna. Och då tar vi väl Lasse Berghag. Kungen av allsång på många sätt här i Sverige. Tack vare alla hans år på Skansen naturligtvis. Där han lyfte hela programmet och gjorde det till den succé det är idag. Skulle jag vilja säga. Och ska vi då ha liksom en allsångsrackare här nu av Lasse Berghagen, så ja, en kväll i juni. Ja visst, en kväll i juni. Nu vet jag att det inte är juni, absolut, jag är inte helt snurrig i skallen här, bara halvt. Men låten heter så, en kväll i juni, det kan inte jag hjälpa. Det är inte mitt fel, eller hur? Plocka fram texten, nu kör vi. Lasse Berghagens, en kväll i juni. Ja, det var en kväll i juni. Då när sommar
är som bäst. Och nu dansar det för morfar som hon gillar allra bäst. Hennes morfar satt och nynnar på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Och han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna, och så spottade han ut snuset. Sa min sköna, får jag lov? Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Ja, det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng med la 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 la. Ja, du skulle se din mormor, hon var lika grann som du, när hon dansade i gräset lika långt som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen, hennes mun var smultronröd, hon var ljuvlig som en lilja, hennes kärlek var som glöd. Så jag tog av mig min kavaj, sparkade av mig båda skorna, och så spottade jag med snuset. Sa min sköna, får jag lov? Hon var vacker, jag var stolt, rak i ryggen som en fyra. Ja, det var sommar, det var glädje, och vi dansade och sjöng la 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 la. Strålande, strålande. Där är du, Lasse Berghagens. En kväll i april då, eftersom det är första april idag. En kväll i juni heter det naturligtvis. Rätt ska vara rätt, såklart. Härligt, härligt. Funkar det, Paolo, att få in texterna? Jajamän. Ja, men vad duktig du är. Ni har fått massor med folk som har skrivit här. Oj, oj. Att ni är superduktiga. Tackar, tackar. Grymt att ha er på scenen. Tack. Och vi har fått flera önskningar. Härligt. Bland annat så har vi, kan vi ta en önskelåt? Ja, visst. Ja, visst. Då har vi Linnea som vill höra Living Next Door to Alice. Se där, härligt Linnea. Living Next Door to Alice. Den nu har pratat där, det är Paolo som också jobbar här på Studieförbund och Vuxenskolan som verksamhetsutvecklare här i Västman. Om ni bara undrar vad det var för spökröst som ni hörde någonstans uppifrån, så är det bara Paolo. Han är inte alls en spöke. Nej. Från Roma kanske kan tro det. Nej, förlåt. Nej, äsch. Ja, ja. Linnea, så va? Då tar vi Living Next Door to Alice. Där har vi ju Smokey förstås. Och den här har vi inte lagt ut som allsångstext. Men som sagt, de här som jag har, eller som Paolo har hjälpt mig att lägga ut där, de kommer komma senare i programmet, så att så ni är beredda på det sen. All right. Living Next Door to Alice. Jag vet flera som gillar den här, bland annat min gode vän Inger i Kungsör till exempel. Jag hoppas att ni kikar lite grann. Sally come when she got over. She said, I suppose you heard. About Alice, I
rushed to the window and I looked outside. And I could hardly believe my eyes when a big limousine was driving out and Alice is driving. I don't know why she's leaving or where she's gonna go. Guess she's got a reason, and yes, I wanna know. Cause I'm 24 years and I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance. Tell her how I feel, maybe get a sing and dance. Now I gotta get used to not living next door to Alice. Together to kiss in the park, our angels deep in the bar. Me and Alice. Now she walks to the door, head high. Yes, for a moment I caught her eye. Where a limousine was driving out, and Alice is driving. Yes, it's a fear. When I don't know why she's leaving or where she's gonna go. Guess she's got a reason that I just don't wanna know. Cause I'm 24 years I've been living next door to Alice. Alright. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel, maybe get a second dance. Now I gotta get used to not living next door to Alice. Alice, what did it bring you about that? Nah, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. Guess she's got a reason that I just don't wanna know. Cause I'm 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel. Maybe get a same dance. Now I gotta get used to not living next door to Alice. But I'll never get used to not living next door to Alice. Ah då, Smokey, living next door to Alice. Ja, till dig Linnea och er andra också naturligtvis, ni som tittar och lyssnar. Ni ser, det går ju bra att sjunga med även fast de inte har texterna där i kommentatorsfältet. Bra jobbat, tack. En hälsning från Surahammar. Ja. Mattias Forsberg, bra sväng, duktig du är Johan. Perfekt underhållning till en kopp kaffe på jobbet. Det är precis det som är liksom med tanken, sådär, att alla ska kunna ut och lyssna och som sagt kanske ta lite eftermiddagskaffe och sjunga med lite eller ta en dans på kontoret eller vart nu sitter. En fråga från Emilia. Kan du ta en rockdängare? Hard rock, halleluja, med Lordi. Såklart. Emilia, din önskan är ju min lag då. Då ska vi se här, Emilia. Då måste jag plocka fram min textbok här. Hoppas inte att den kommer. Ska vi se, jag kan ställa den lite sådär kanske. Hard Rock Halleluja av monsterbandet Lordi ifrån Finland.
Här har vi ju riktig vinnare. De här vann ju inte bara den nationella Melodifestivalen år 2006, tror jag det var. Jag tror det. Ja, inte bara den nationella Melodifestivalen då i Finland, utan hela Tjotamarängen, hela Eurovision Song Contest. Ska bara dricka lite klorin först. Tycker du att det var en bra låt, Sofie? Hard Rock Hallelujah. Ganska bra, ja. Det är ju sådär med musik. Alltså, det är olika vad man tycker och vad man gillar och vad man inte gillar och sådär. Det är ju så fantastiskt att det finns liksom musik för alla smaker sådär. Eller hur? Ja. Man måste inte gilla alla låtarna. Det var trevligt ändå. Okej, jag ska ge mig på den här nu då. Hard Rock. Du vet, jag pratar så här för att jag håller på att ladda liksom. Okej. Lordi, Hard Rock Hallelujah. Som sagt. Emilia, härligt. Man får sjunga lite monsterrock här idag också. Det visste jag inte när jag vaknade i morse att jag skulle få tillfälle att göra det. Glädjande. Jag kan väl säga, vi har en folk från Göteborg som tittar. Tummen upp. Härligt. Sen har vi alla välkomna, det är bara att kika. Victoria Nilsson. Som säger hemsa med klasskamrater följer. Heja Johan, kör snickerboa. Ja, det är strålande. Vad härligt, det är så roligt att få de här kommentarerna också. Så att fortsätt att kommentera. Som sagt, ni är nere i Göteborg och kollar också. Härligt. Jag vet Örebro, hoppas jag också kollar några stycken. Så att, jag menar, gilla och dela det här så att liksom, så många som möjligt kan ta del av det här som vi trots allt gör. Vi sänder ju live härifrån varje eftermiddag 13.30, vardagar kan jag säga. Varje vardag 13.30 framöver så kommer vi livesända. Så att gilla och dela, så vi blir bara glada ju fler som tittar på det. Helt sådär öppen kanal, så att det är bara dela och köra. Toppen hörni, härligt. Ska vi ta...
Jag tycker vi tar någon allsång här igen nu. Jag tycker det blir dags för den. Och då ska vi se, jag tror att jag... tänker jag mig att vi ska ge oss på den här Visa vid vindens ängar. Ni vet, Mats Paulssons sommar, sommarvals. Så är riktigt naturromantiskt, härligt, somrig. Och den här har ju sjungits mycket på allsång också naturligtvis. Den här känner vi inte. Mats Paulssons Visa vid vindens ängar. Är du med på den, Sofie? Härligt, härligt. Och ni allihopa också naturligtvis. Det fladdrar till i en tyrgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blom, doft i melodi. Jag ville sjunga om Katarina till träklans flöjter och golvsymbol. Men vindens toner blir sommarsånger. Jag bara lyssnar i björklövs sång. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tillgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blom, doft i melodi. Det går en flicka i Aspelunden. Jag har en grillnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrare sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord är stumma och toner döva, och visans tanke blir hemlighet. Där går en flicka i Aspelunden. Jag mår en gulnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrare sympati. Så vi tar första versen igen, så vi... Är ni med på den? Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyrgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och doft i melodin. Jag ville sjunga om Katarina till träklans flöjter och golvsymbol. Med vindens toner blir sommarsånger. Jag bara lyssnar i Björklövs sal. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyrgardin. Jag ska skriva en sommarvisa med sol och doft i melodi. Bra där! Strålande bra! Visa vid vindens ängar. Mats Paulsson. Visst är den härlig? Det är jättehärlig, både melodi och texten och så där, tycker jag. Jättefin. Jättefin låt. Bra där, Mats. Jag tänkte att vi tar en till av de här allsångerna som vi har text på. Och då tänker jag att vi fortsätter lite sådär sommarvals och lite naturromantiskt. Jag tänker då Peter Lundblads Ta mig till havet. Precis som jag sa där också, väldigt sådär vacker, både melodi och text, och väldigt sådär naturromantiskt och somrig som tusan. Vi har ju en gemensam kompis hemma i Köping då, som gillar den här. Eller hur, Micke tänker jag på då. Nej, galen är den låten. Ska jag lägga bort den? Så. Då
tar vi den också på en gång. Då blir det liksom två sådär naturromantiska sommarvalser på raken. Och den texten har ni där också i kommentatorsfältet. Eller delad skärm som man kan kika också där. Så finns det att titta lite på Paolo. Vi håller på liksom att utforska den här tekniken lite grann, teknologin. För att se vad man kan göra. Och alltså allsång på distans, det funkar ju kanon. Här kommer den. Peter Lundblads Ta mitt i havet. Vi tar vägen mot stranden, vi som aldrig setts för. Att du vågar gå med mig ifrån trängsel och kvin. Det var enkelt för båda, bara öppna en dörr. Sommarnatten är från och med nu din och min. Med en suck rullar vågorna in. Oh! Du tar mig till havet och jag mig till kung. Du kung över sommaren och natten. Sanden är fuktig och kvinnan är lugn. Stanna tills natten blir dag. Kanske något berusat, fast en glasklar är då. När ett sinne i taget fylls av allt jag kan få. Om jag lever i morgon spelar ingen roll alls. Vi har hört havet spela och när sommaren alls är vals. Jag vill ha dig när natten ser på. Ta mig till havet och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Sanden är fuktig och kvinnan. Sommarromantik, så det står härliga till. Härliga till. Peter Lundblads Ta mig till havet. Jättebra, jättebra. Det är kul. Jag hoppas att det funkar bra med texterna och sådär. Eller som sagt så kan ju låtarna ändå, det är bara skråla med. Det är bara skråla med. Nu ser jag Paolo kör lite handuppräckning där. Har vi fått något? Hjärtarna sprudlar här på Facebook. Det är bara... Ja. Så ni är omtyckta. Vi har ett par önskningar. Vi har bland annat Snäckrosens gruppboende som vill höra Elvis. Maja, min Maja. Oh, ja. Det ska vi kunna lösa. Jag kan ju ana vilka det är som har som önskemål. Alltså Näckrosens grupp. Ja. Ja, då förstår jag. Och för de som vill får gärna ta en bild när man sitter och sjunger på sig själv och skicka ner det i vårat kommentarsfält. Det vore ju roligt. Ja. Det vore ju kul. Ta gärna en bild med era mobilkamera eller vad som helst och lägg det in i kommentatorsfältet så får vi liksom se er också. För som det är nu så sitter jag och tittar in i en kamera eller så mobiltelefon och så ser jag Paolo. Jag menar han är vacker, jag vet. Han är vacker och grann. Men ja, det kan vara kul att se lite annat också. Eller hur, Sofie? Ja. Det är bra. Vad sa vi nu då? Det var... Snäckrotens gruppboende som vill höra Elvis och Maja min Maja. Härligt. Då kan vi väl börja med en Elvis. Jag ska komma ihåg, och påminn mig gärna, så jag ska komma ihåg att sjunga Bananerna också. Det fick jag ett önskemål här för några dagar sedan. Kan det vara från Alexandra? Ja, ja. Just det. Det får jag bara inte glömma.
Hon lovade att titta om jag sjunger bananerna. Så då sa jag att du sjunger den sist så att du tittar hela programmet. Alex, jag älskar dig. Det blir bra det här. Jag ska ta bananerna så småningom. Jag lovar. Men först har vi en Elvis. Då blir det lite rock'n'roll, hör ni. Härligt. Senast jag var här då körde jag väl Blue Suede Shoes tror jag. Så vi kan väl ta någon av de andra då. Ska vi ta en Tutti Frutti tycker jag vi tar då. Och visst, få en lite så här Elvis feeling här bara. Då måste vi naturligtvis. Och Pelle, om du tittar nu så kör vi snibbarna upp, vet du. Då vet vi, då vet vi vad som gäller. Och fram med munspelet också, Pelle i Kungshörer, för oss så ska vi nog kunna få styr fart på det här igen. Okej. Bam, bam, blu, ba, bla, bam, boom. Tutti-frutti, wow, Rudy. Tutti-frutti, wow, Rudy. Tutti-frutti, wow, Rudy. Ba-ba-ba-ba-ba-boom, I got a girl, her name's Sue. She knows just what to do. I got a girl, her name's Sue. She knows just what to do. Well, I've been to the east, I've been to the west. She's the girl that I like best. To the Rudy, who are Rudy, who are Rudy, who are Rudy. Alright, to the Rudy, who are Rudy. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-boom, I got a girl, her name's Daisy. Drives me crazy, yeah, I got a girl, her name's Daisy, almost drives me crazy, cause she really got a good time, yes, a real, a real little scene with the girl for me, a tutti frutti, oh, I'm Rudy, oh, tutti frutti, oh, I'm Rudy, a tutti frutti, oh, I'm Rudy, oh, ba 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 loo ba ba la ba boom, I gotta go, I can't stop, down to the candy shop, oh no, I gotta go, I can't stop, ice cream pop. When I'm done for vanilla, I'm strong at you. I want to see cafe when I'm kissing you. I'm Tutti Frutti, oh Rudy, oh Tutti Frutti, oh Rudy, oh Tutti Frutti, oh Rudy. Ba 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 loo ba ba la ba bo. Vi är nu hoppsvitt här då. Hej! Det funkar att hoppa. Ni ser, här inne är jag nästan upp i taket. Jag fick hoppa neråt på något sätt. Vi har en hälsning från Matti. Ja. Helt fantastisk hälsning. Ja. Tack bästa Johan. Tack, Emilia Matti. Är stört nöjd. Hon sitter och snyftar när hon ser dig på bild. Oh. Tack Matti och Emilia. Ja. Anade Hard Rock Halleluja där kanske. Tusen tack. Tusen tack. Jag saknar er också de här tiderna. Jag hoppas att vi ses IRL så snart som möjligt. Så snart som möjligt. Också från Sura. Mm, Sura gänget. Nej, det kan man inte säga. Bra där. Vad var det mer för önskemål? Det var ju Maja, va? Ja, precis. Då ska jag hoppa ner här. Ska jag bara så och så snabbt upp igen. Då ska jag ta fram texten på min telefon här nämligen. Så att jag... Här ska vi se. Det här också... Bra sätt att använda tekniken på, tycker jag. Här har vi den. Maja, min Maja. Känner du någon som heter Maja? Mm, gör jag. Gör du det? Mm. Ja. Trevligt, trevligt. Var bor den Maja då? I Hallsberg. Hallsberg? Ja. Maja i Hallsberg. Då kan ju den här vara till henne också då. Mm. Kanske. Jag tror att ni på Näckrosen inte har någonting emot att dela med till Maja här också. Och då kör vi väl Maja min Maja danser, va? Ni vet från Trasen och Bananer, Electric Banana Band. Maja, min Maja, min älska lilla Vera, ja. Maja, min Maja, min älska lilla Vera, ja. Jag har en liten piraja i en skål på min sekretär.
en piraya. Och inte en katt och kanin. Jag älskar Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Älskar Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Från Peru till Biscaya. Älskar Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Jag badar ofta med Maja. Då gäller det att se bort. För Maja gillar att Maja. Och hugga tag i min snopp. Det är så råprags för Maja. Så vill hon inte ha chans. Åh nej. Papaya perfekt. Och sen så kommer hon söt. Jag älskar Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Älskar Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. Från Peru till Biscaya. Ja, ja, det finns en massa retur. Maja, min Maja. Viska lilla piraya. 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 Jada, elektrik bärven. Trasarna på rade. Maja, min Maja. För er på Näckrosen. Och er andra såklart, såklart. Jag funderar lite så här. Sofie. Ska du gå fram och det är som jag sa i inledningen, alltså, ingen allsång med någon sån här självaktning utan en gästartist. Det är klart vi måste ha en gästartist. Så jag, det behövdes inte jättemycket övertalande, men jag fick i alla fall med mig då Köpings sångfågel, Sofie Kraft här. Mm. Välkommen Sofie. Tack. Känns det bra? Ja, det känns bra. Ja. Härligt, det tycker jag med. Ni är kanonfina på bild. Tackar, tackar. och du och jag, vi har ju spelat och sjungit tillsammans i många år. I Smällkaramellerna. Ja. I Köping då. Mm. Och ute och uppträdigt och sådär. Mm. Vi har varit här i Västerås några gånger. Cityfestivalen bland annat för ett par, tre år sedan eller någonting sånt där. Mm. Och nu är vi här då. Ja. Härligt. Så spelar du lite blockflöjt också, vet jag. Och så spelar du ju teater. Ja. Sofie är fantastisk skådespelerska. Mm. Mm, det är du. Verkligen. Bland annat så har du varit iväg på läger med Glada Hudik-gänget. Ja, det har jag. Upp i Hudiksvall och i... Vart har du varit mer? I Portugal. I Portugal? Ja. Just, herregud. Ja. Flera gånger, va, i Portugal? Ja. Du brukar ju... Mm. Ja, från 2015 och sen alla år. Från 2015 och alla, och det är ju fantastiskt. Ja. Vad kul. Mm. Det måste vara roligt. Mm. Men här hemma då, så att säga, var spelar du teater då? Då är det ju, mm. Jag vet ju att det är på Hagateatern i Köping. Ja. Med teatergruppen Änglarna. Mm. Däremot, ni har ju satt upp gjort många fantastiska och bejublade uppsättningar. Mm. Jag har varit och sett några stycken, och ni är ju så grymt duktiga, det ska ni ha. Men vad håller ni på med nu? Nu håller vi på med Utvandrarna av Vilhelm Moberg. Oj! Det är inga lätta grejer ni tar i den. Nej. Utvandrarna av Vilhelm Moberg, det är ju ett epos. Mm. Fantastiskt. Vad har du för roll där? Ja, berätta du. Jag kan berätta att jag spelar Ulrika. Hon är sockenhoran. Nej. Ja, det är en fantastisk roll. Ja, det är roligt att få spela sockenhora i band också kanske. Ja. Oj, oj, oj. Och när har ni premiär för den här? I september. I september? Ja. Hörrni, då, det här är ju lite, nu gör vi lite reklam här, men jag kan i alla fall varmt personligen rekommendera att besöka, visst är det Forumteatern då? Mm.
Forumteatern i Köping i september och gå och se Änglarnas uppsättning av Utvandrarna då. Mm. Jag kommer att gå och se den i alla fall, det är helt säkert. Mm. Vad kul! Ja. Jättekul! Men du ska inte skådespela här? Inte idag. Inte idag, nej. Du tänkte sjunga en sång, förstår jag. Ja. Ja, ja, ja. Jag plockar fram en här. Ser du där? Jag ska ställa fram den lite så. Mm. Mm. Vad tänkte du att vi skulle ta då? I have a dream. I have a dream. Mm. Abba. Mm. Björn och Benny. Och Agneta och Anne-Frida. Mm. Abbas I have a dream. Innan vi tar den kan vi också passa på att nämna då att du är ju även, jag måste ju nästan också nämna så att du är ju känd från TV dessutom. Mm, ja. Ja, oh ja, du var med i det här TV-programmet på Femman som heter Välkommen till Köping. Mm. Det kan också varmt rekommendera att titta på såklart. Ja. Du var med i avsnitten där och var på länsdans och grejer. Ja. Och var tydligen måltavla för Hermans amorpilar, som man säger. Och nu vill jag gärna dansa med dig. Ja. Ja. Det var ju roligt. Mm. Jag vet att ni är bra kompisar sådär. Ja. Så det kan ni kika på också. Ja, hur som helst. Sofie, ska vi köra den här låten? Mm. I have a dream. Den finns inte heller med som text i det här programmet här. Men får de sjunga med i alla fall, tycker du? Ja, det får de. Ja, det får ni. Ni får sjunga med i alla fall. Vi blir inte arga. Nej. Nej, inte ens lite småläsna. Nej, det är bara trevligt. Mm. Ja, bra, bra. Då tar vi Abbas I have a dream. If you see
spännande, Sofie. Tackar, tackar, tackar. I have a dream. Abba. Vad drömmer du om då? Har du någon dröm? Ja, jag har många fina drömmar. Många fina drömmar? Ja. Ja, ja, ja. Ja, det är bra. Det är bra. Du behöver inte avslöja dem här nu, du vill. Nej. Du berättar för mig sen efteråt. Mm. Ja, härligt, härligt. Jag tänkte att du kunde väl stanna kvar här lite grann. Mm. För jag tänkte att vi skulle sjunga till en gemensam kompis till oss. Mm. Nämligen Maggan. Ja. Ja. Hon bor ju här i Västerås också. Mm. Jag vet att du känner ju henne väl. Ja. Och jag med, måste jag väl ändå påstå. Margareta Hallner, vi måste ju ta. Jag vill vara din Margareta. Det måste vi göra. Eller? Här kommer den. Ja, ni andra får ju titta och lyssna också naturligtvis. Ni behöver inte stänga av. Nej, nej, nej. Nej, nej. Fortsätt att sjunga med. Den här, ja, men du, vänta. Den här finns ju som allsångstext också. Bra. Toppen. Den här finns som allsångstext i medierna där. Och så hoppas jag att det funkar att lägga upp på skärmen också. Sådär. Så att, sjung gärna med. Här kommer den då. Sten och Stanley. Mm. Eller som vi säger, de har varit med så länge nu. Du brukar säga Runsten och Stanley. Du har blivit i år. Ja. Okej. Okay. Ingen vet, det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig helt. Kan jag hjälpa att jag känner det så här? Margareta, jag står där vid din arm, kär som aldrig var. Men båda inte ringa, korsarna de bräcken är så heta. Känner du som jag, Margareta, jag blickarna du har. Gav du dem som svar, eller ej? Och jag går hem igen med min bukett. Ja, det är tråkigt och så är det för dig. Härligt, den här igen. Jag vill vara din Margareta. För Maggan och ni andra också förstås. Ja. Härligt Sofie, du kan ta plats i soffan igen och ta lite vatten. Fukta strupen lite grann. Sådär. Jättebra, jättebra. Det är ni, det är ni. Hade du något Paolo eller? Ja. Mm? Vi har Thomas som önskar låten Barcelona. Thomas! Jag vet vilken Thomas. Ja, jag tackar så hemskt mycket för att du tittar och lyssnar och kommer med kommentarer och önskemål. Och ni andra, fortsätt gärna med fler önskemål. Thomas, du får inte önska något mer. Det blir inte Barcelona. Då får vi ta någon ny. Ja. Ja, ja. Då har vi Lilian Svensson som önskar guldbruna ögon. Oh, leende guldbruna ögon. Ja. Den kan vi ju ta, förstås. Jag ska komma ihåg bananerna också. Jag har den i huvudet här. Och sen har vi ju 34 kvar i Allsångsbadet också. Ja, men det blir bra. Leende guldbruna ögon. Och, ja. Vi har SPF i Silvishamn.
Nej, men... som tittar och bra jobbat. Härligt, SPF Simrishamn. Ta en bild med någon mobilkamera och lägg upp i kommentatorsfältet så vi får se. Vi har lite problem med det. Okay. Det går inte att få in någon bild i det. Gör inte men det. De får gärna trycka gilla, dela och kommentera istället. Ja. Okej, okay, jag får höra här från våran tekniska support. Eller ja, Paolo, jag säger helt enkelt att det funkar inte att lägga in bilder. Det var ju synd. Jag får se er sen i verkligheten istället, IRL så småningom, hoppas jag verkligen. Så fort som möjligt. Däremot kan man ju gilla och dela. Och alltså dela med er av det här till alla i hela världen. Alla kan lyssna, alla kan titta. Och vi har ju livesändningar varje eftermiddag klockan 13.30 med olika teman. Det är musik och konserter och det är allsång som det här. Och det är föreläsningar. Jag vet, imorgon då kommer Siv Antonsson och prata om, vad heter det nu? Det heter kris och beredskap. En sån här bra tips så här i kristider. En hälsning från Malin. Tack för sällskapet när jag städade klassrummet och rättade läxor. Malin, bra där. Tack själv, tack för att du tittar och lyssnar. Det är roligt att få de här kommentarerna. Det är jättekul. Ledig och brinna ögon, Malin. Det kan du också. Vikingarna vet jag. Lite dansband, Swedish Dance Band. Härligt där, härligt. Vi har inte bara Göteborg och Stockholm med oss, och Örebro dessutom, men däremot så har vi också Öland. Marie och Leif hälsar och tackar för en mysig stund. tackar Marie och Leif. Men så har vi en önskan. Roligt. Thomas testar igen. Fattig bonddräng. Ja, det är bra Thomas, man får inte ge upp. Okej då, vi tar fattig bonddräng också. Jag tittar lite på klockan och ser att timmen börjar gå. Men ni vet att man hänger ju kvar och tittar så länge man vill. Så kör vi på en liten stund till i alla fall. Så vi hinner med. Det har kommit in så mycket önskemål. Så att... Nu bläddrar jag lite samtidigt här. Jag kan ju inte prata och bläddra samtidigt. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Jag satte in mina texter här i alfabetisk ordning. Det skulle jag aldrig ha gjort. Det visar sig att man måste kunna alfabetet för att göra det. Jocke, hur många bokstäver har svenska alfabetet? 43. Bra.
alla ske-ljud och sånt där. Och kom. Jag räknar tangentbordet. Komma, paragraf, ja. Semikolon. Ja, ja, ja. Det är så det tänker jag. Strålande svar. Då tar vi fattig bonderängen här nu. Det här är ju en något av en favorit förstås då, tycker jag. Det är Astrid Lindgren som har skrivit sagan om buspojken Emil i Lönneberga, Katthult Lönneberga förstås då. Och här är ju Alfred då, drängen som sjunger, spelades av Björn Gustafsson den äldre. Jag är en fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, vissnar och svär. Jag är en fattig bonddräng och jag tuggar viskus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blir livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. När söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag bäst. Ja, prästen kan väl sova hela måndagen, men hör en fattig bonddräng börja knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag flöjer och sår. Jag kör mina oxar och jag haschar mitt ö. Harvar, gnor och trälar och till sist kan jag dö. Står där fattig bonddräng inför min rädd och ledsen för det synder jag gjort. Jag vanskar inte supa hos med flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Men då säger Herren, fattig bonddräng på mitt. Jag har sett din strävan och ditt eviga slit. Därför fattig bonddräng är du välkommen här. Därför fattig bonddräng skall du vara mig när. Och jag fattig bonddräng står så still läran på mig den mest snövita skrud. Nu du säger Herren när ditt arbete är slut. Nu du fattig bonddräng, nu får du vila ut. Nu du säger Herren när ditt arbete. Fantastiska Astrid Lindgren. Jag är en fattig bonddräng. Den är bra den här. Vacker. Ja. Jag har fått en hälsning från Rickman Danielsson som önskar Änglahund. Du sjunger så bra Johan. Åh, tack. Och i de här tiderna får du en cyberkram från ett fan. Ja. Tackar. Jag cyberkramar tillbaks såklart. Jag tänkte jag skulle klämma in bananerna här emellan bara så att jag inte missar den. Då
då tar du hus i helvete, som man säger. kanske inte riktigt, men jag törs inte annat. Nu ska vi se något jag textar, men jag kör så mycket jag kommer på här. Det är ju Moje förstås. Vanliga landet där man böjer bananerna, är det samma land där de bor indianerna. Saknar min bror, han som alltid kan. För jag vill ju veta hur saker och ting går till, om jag vore lika smart som han. Ja, jag sa det att vanliga landet där man böjer bananerna, är det samma land där de bor indianerna, eller en tarsan svingar i lianerna. Ljuset som ger det näring och tina rumpad fruset. Bananen det växer i glasar i träd. Hungret och solen, ja det gör den med. Det sträcker sig upp emot himmelens höjd. Det är det svar du får, jag hoppas du är nöjd. Bananen drar mot ljuset, det är därför den är böjd. Händer i mig för jag ser att det var ligger landet där man böjer bananerna, är det samma landet där de bor indianerna. Man böjer bananerna. Mojen som har gjort den. Strålande, strålande. Sen har vi en allsång kvar också i text. Ja, men Ritva, Änglahund. Änglahund var jag också, just sen, det. Sen har du fått en till hälsning. Ja. Från Anna. Om du skulle kunna köra angöra en brygga. Krama från Stallarholmarna. Nej men, Anna från Stallarholmen också, vad roligt. Vad roligt. Anna, inte idag. Jag har inte den texten med mig. Jag kan den inte utan till heller. Sådär. Det var så stulet med telefonen. Vi kan ta en privat session sen någon gång, Anna. Blir det bra? vad sa vi? Änglahund har ju. Då ska jag bara springa ner här också. Så ska vi se här. Nu ser inte ni, men jag hoppas att ni hör mig. Här ska vi se. Går det bra, Sofie? Nu är jag tillbaks. Jag skulle ha en sån här gitarrklämma. Ett capo. Capo d'astro. Jag tror vi tar den där. Änglahund. Hasse Kvinnaböskar Anderssons största hit får man väl ändå. Eller ja. Kanske Guld och gröna skogar nu för tiden. Den ska ju sjungas på skånska, herregud. Ritva, det här går ju inte. SPF i Simrishamn hänger på. ja, perfekt. Perfekt. Jag får nog ta det på svenska. klingande vackraste västmanländska, helt enkelt. Det var sent en kväll, vi hade spelat på en marknad. Trött och frusen satt jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknad. Där i gräset satt en man med en liten hund.
Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga, då är det dags att lämna denna jord. Han är klok och fin och skatter även tal. Får man det spelar man, då blir jag glad. Och svara lite enkelt som man gör. Du är dum, kommer nog till himlen när den dör. Någon ropar det är dags att åka hem. När jag satt där tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. Ja, vår Herre släcker livets låga. Det är dags att lämna denna jord. Vi där då, Hasse Kvinna Bösken Andersson. Strålande, strålande. Bra där dit va. Det är roligt att få massa önskemål som sagt. Och det fortsätter att strömma in om jag har förstått det. Ja, ja, du har en massa hälsningar. Köpings dagcenter tackar för en mysig stund. Härligt. Tack. Stina hälsar att min hund Ludde sitter här bredvid och lyssnar också. Bra Ludde, bra Stina. Änglahund. Ja, och sen har vi fått en önskan från Sofie. Som säger så här: Johan, du är bäst. Har du lust att spela en låt av Gyllene Tider? Oj då, ja visst. Det kan vi göra, ja. Bra. Då kanske vi skulle göra det på en gång här då. Det tycker jag, sen har vi ju allsång kvar. Ska vi ta en Gyllene Tider och avrunda med allsången sen, eller hur ser det ut där? Vi har en massa tittare kvar, så det är din röst som ska falla med. Jag tror det blir lagom. Nu då. Och det var ju likadant senast jag var här också. Man hinner inte ta alla önskemål och sådär. Det är lite tråkigt och beklagligt naturligtvis. Men vi får väl göra om det vid senare tillfälle. Och får ni komma ihåg att skicka in alltså önskemål också. Så. Annars tar vi någon när vi träffas. Helt enkelt. Bra, vad sa vi nu? Gyllene Tider var det ju. Ja. Vilken ska vi ta då? Ska vi ta... Sommartider kan du också ha. Mm. Ja. Vi kör Sommartider då. Det är bra. Gyllene Tider, de hade ju sin sista turné. Var det förra sommaren? Det var 2 år sedan. Vi får se när de gör comeback igen. Hur som helst. Per Gessle i spetsen, Sommartider. Sommartider, känner det en någonting på gång? Sommartider. Sommartider, hon stannar ute natten lång. Sommartider. Snurrar runt i en stad som glöder, som lockar. Sommarvåt och helt sommartider. Sommartider, kom och lek en sommarlek. Sommartider.
blir ditt liv i den tid som rinner. Som viskar, blir din din natt. Angel, sommartid är hej. Sommartider, du tar mig, sommartider, du tar mig till en annan värld. Sommartider, hej, hej, sommartider, ge mig din hunger, ge mig din hand. Wow, oh, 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 ge mig allt du vill och allt du kan. Strålande till sommartider heter det dessutom då. Per Gessle och grabbarna tänkte jag säga. Gubbarna. Bra så. Vi har en hälsning från Ulf. Perfekt hälsningar från soligt Gotland. Åh, ett soligt Gotland, härligt. Jag tror att jag inte har försökt sjunga på gotländska. Bra där Ulf, bra där. Vi har roligt att ni tittar. Jättekul. Kul att ni tittar allihopa. Och glöm inte att titta imorgon nu när vi har Siv Antonsson som kommer hit och pratar kris och beredskap. Det får ni inte missa. Också 13.30. Och sen på fredag då blir det mer musik. Då blir det en konsert av Sugar Tree här. 13.30, det är också. SV Live varje eftermiddag, alltså varje vardag. 13.30 så sänder vi live härifrån. Olika, massa olika grejer. Det läggs ut på vår Facebook-sida där också, vad det som kommer och sådär. Så att, missa inte det, det är mycket kul och spännande grejer. Ska vi ta sista allsången som vi har i textremsan där, ska jag säga. Då har vi ju ännu en sån där allsångsklassiker, en svensktoppsklassiker. Låg på Svensktoppen 1964 i 39-40 veckor, någonting sånt där. Stuart Hamlin som har gjort originalet, det är Soul House. Nu tar vi svenska versionen. Olle Adolfsson har översatt den. 34, helt enkelt. Och Per Myrberg heter han som sjöng den där. Det här är för Kia i Örebro och ni andra, såklart, såklart. Den kan bli denna kock har varit våran ut i många herrans år. Denna kock har varit vår. Ja, nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl på stora tårar. Rulla på min kind. Nu är slut på gamla tider. Nu går det i byra elven in. Här i kåken har vi arbetat sen i alla varit små. Här i kåken klodde morsan. Vi ser världen gud och då. Ja, då av Per Myrberg som sjöng den där från originalet här. Härligt hörni, härligt, härligt. Det var liksom sista allsången som vi hade text och grejer här. Och vi tänkte vi avsluta lite grann med den så enkelt. Så jag ber helt enkelt att få tacka så mycket för mig. Och så tycker jag vi ger en varm applåd till dagens eftermiddagens gästartist här. Sofie Kraft från Köping. Bra jobbat Sofie! Härligt, härligt!
Inga Allsång utan gästartist, eller hur? Strålande bra, strålande bra. Mm. Och påvinna lite grann om att kika på våra livesändningar på eftermiddagarna. Det är bra, bra grejer som kommer upp där. Jajamän, jajamän. Vem till dem som kommer upp? Det säger vi här nu. Termos på plats. Kommer Jocke in? Platsen reserverad. Jaha. Vad är det frågan om nu då? Överlevnadsgrejerna med. Oh. Imorgon 13.30. Jag träffar Siv Antonsson. Jag har tänkt med termos, vatten och överlevnadskit. Ockupera soffan till imorgon 13.30. Du slår läger här innan. Jag slår läger här innan. Det tycker du gör rätt i. Och ni andra också då? Missa inte det. 13.30 imorgon. Gilla och dela sidorna. Facebook, Instagram. Ja. Ja. Och ett supertack till er som var här och förgyllde SVs dag och ja, stora delar av Sveriges dag faktiskt. Ja, Gotland, Simrishamn, Göteborg, ja, Stockholm, Västerås, Västerås, ja, överallt. Ja. Ja. Undrar om vi hade någon ifrån norra delarna? Det kan ha... Skriv en kommentar ni från norra delarna så vi vet att hela Sverige är tänkt. Ja, jag packar upp grejerna här, ja. Jag tänker nämligen stanna här. Då tackar vi Jocke då som är avdelningschef här på Symfoni-vuxenskolan, vet man. Han får helt enkelt slå läger här i natt. Och vi andra, vi tackar så hemskt mycket för idag. Jag, Johan och Sofie här då. Vi bugar och tackar så mycket och hoppas vi ses snart igen. Tusen tack.